Det är någon som undrar vad jag har för klocka också, ska vi säga. The Balakko. Ja, det är ju en Suunto, va? En finsk klocka. Den jag köpte i Afghanistan. Jag var där och underhöll soldater. Så passade på att köpa den i PX-et där. Alla soldater... Ja, nu kommer alla soldater höra av sig och komma med andra klockmärken. Men det här är väl den minsta av alla modellerna. De flesta är så här stora att man kan slå ihjäl en björn med den om man inte... Men är det sådana som armén använder den här alltså? Nej, men det är väl en populär bland liksom, soldater så här ja, allmänt. Så är det en poppis klocka. Mm. Med så här inbyggd kompass och sådär. Mm. Som jag blev väldigt förtjust i. Så köpte jag den. Och nu är det liksom den här klockan som jag köpte i Afghanistan för 5 år sedan. Och då måste jag ha den på mig alltid. Ja, det är kul med klockor faktiskt. Jag har fått någon klockfetisch grej. Jag börjar intressera mig riktigt mycket för det. Det är väl den mest killiga grejen man kan ha. Ja, men det är ju svårt för oss killar liksom. Vad kan man ha för associarer? Liksom... Mm. Ja. Klocka. Ja, men det är väl säkert det. Viss del liksom. Men det, jag tycker det är jättekul. Och det är inte så där jättelänge som det har varit armband heller. Det är ju en ganska ny grej. Ja, det är det nog.